Hallå gamers! The Surge ska spelas med smutsen. Vi körde ju Main Assembly Hall, vi sprang igenom, vi utforskade lite där, där typ källan. Oh fuck me in the mouth! Ja, nu blev jag lite ambushed här när jag gjorde mitt intro. Så vi jävla fan. Ah, så, grymt, skönt. Vi pickar upp den där. Nu fick jag en lite värre smäll vad jag tänkte. Jag tror det var ganska safe att stå här. Jo! Jag tog en bara en liten vända här inne i Main Assembly Hall för att kolla läget. Och då hittade jag att den här dörren fan var stängd. Och den ledde neråt. Och jag har inte utforskat mer än så att jag öppnade dörren. Men det var faktiskt inte det jag tänkte jag skulle göra nu. Jag har den i huvudet. För Pax, vi dog av Pax. Pax var den här stora mekaniska tvåbenta roboten som sköt massa raketer, vilket jag sopade på, fyllde mätan under till, sen vet du fan vad som händer. Jag gjorde typ noll damage på honom, vilket är lite surt. Jag har inte försökt mer på honom. Men jag tittade in på den här jäveln. Undrar om den här jäveln på något sätt är lätt att döda. Jag prövar i alla fall. Oh shit. Aj då. Hur var det ändrade den där då? Så. Det kom en till jävla flygande grej här. Det var den jag ville döda. Den började skjuta där. Wow. Okej, den här roboten verkar typ helt överkomlig i alla fall. Tror jag. Aj, den här såg ut att göra ont. Du missade den nu. Nej! Men vi drar härifrån. Jag gillar inte att ha två mobs. Då använder vi en liten health-regen, så får vi hoppas att den andra kommer efter mig. Det gjorde den också, härligt. Bort då, du kan inte... Okej, så. Nu är vi safe. Burns like hell. Sure did. Nu ska vi ge oss på... den här jäveln igen. Den gick ju ape shit. Man kan nöta ner lite sakta men säkert. Wow. Aj då. Han typ one-shotade mig. Det verkar inte som man kan typ komma vidare. Framåt där. Så jag kommer typ... Vad heter det? Cirkulera runt där. Nu har jag ju... Ja, inte så 38, inte hela världen. Just nästa mina. Bam, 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 bam! Ska vi se. Vi hade ju någon flygande till här framme som jag lyckades få med mig in i fighten, som jag vill försöka hindra. Nu är kameran helt jävla kass! Jävla skitkamera! Fan, jag blir förbannad när det blir såna där små buggargrejer. Okej. Det var bara 800, det var bara typ tre gubbar. Vart är du? Där är du. Grymt, nedslagen. Nu ska vi
springa upp till honom, soppa på han, kuta därifrån. Så blir det, vi vet vart han är. Okej, men jag fick ingen... Jag hade ingen stamina när jag väl kom dit. Kom nu då! Here you are. Skönt! Ska vi ge oss på dig igen då? Först ska vi kanske... Du snurrar runt. Så gör du nu typ någon grävskopattack. Det gick inte att smita in däremellan. Men jag vill inte in där. Jag vill försöka komma runt dig. Nu kutar jag. Yes. Jag vill bara se om det verkar kunna gå någon annanstans. Det är en maskin som arbetar, men han verkar liksom inte... följer mig. Jag skulle vilja typ nu skulle vi bara pistola skjut och sänka honom. Jag gillar det här. Pick up. Jag är nere. Ja, schysst. Text crap. 3.55. Krävdes lite koncentration. Cirkulera runt bara. Jag fick plocka upp någonting. Fast ingenting. Okej, jag tror han var ju helt egentligen meningslöst att döda. Det finns någonting här framme. Va? Shining coin! Undrar vad de används till. Okej, då har vi ju liksom två vägar att gå nu. Pax eller ner för trappan. Och jag väljer ju, det är väl uppenbart att Pax vill jag inte försöka mig på just nu. Jag skulle gärna vilja gå upp lite mer level. Kanske hitta lite mer. Babam! Slakta ihjäl dem där. Hej på dig. Ska du komma eller? Du gör ett jätteskutt här snart. Right arm. Tungsten alloy, Reckling's arm gear. Det var ju någon som... Är du som cirkulerar? Ah. Hoppa då. Nu så. Sakta men säkert. Så länge man tar det lugnt så är de här första meckarna ganska hyfsat lätta skulle jag vilja påstå. Och det är hit ner vi ska. Och vi ser ju här. Här fanns det en karta. Vi var ju main assembly line. Vilket betyder att det känns som att vi kommer ner i train station. Vilket där vi potentiellt kanske var. Så att vi bara... Men varför... I och med att det stod på en liten sån här typ hylla eller någon sån ledge. Så kändes det som att det skulle kunna vara något lurt där. Vart kommer vi nu då? Det ligger två nötter här i alla fall. Power plant!
Så ja. Dog han eller? Okej, grymt. Powerplant tillbaka igen. Sen tar vi. Så vi har lite slow motion. Vital boost. Jag har ingen gear med lampor på. Ja, bra, bra, bra! Jag vill att du ska komma. Skjut då. Kom, se, kom, se. Jag vill inte ner och få båda två. Åh, det var en till vänster också. Undrar om man kan lura på honom. Han såg mig. Jajamensan. Bra! Skönt, du död. Ta han till höger här först. Bam! Det var någon som skrek let me out, så honom ska vi nog släppa ut om i fan då. Så! Fucking... Body. Nej, vi tar left leg. Kom då. Ja, skit. Du, vilket jävla epic vapen. Då kör vi right arm så vi kan hugga av oss. Arm gear. Yeah. Weapon acquired. Han jävla stora let me out of here, så står han och luras. Jag hade det på känn att det skulle vara något lurt här. Blue X cables, new plant acquired. Två vägar att gå åt. Vi kollar läget nerför trappan första, så vi har den snutten avklarad. It burns! Kan vi inte gå ännu? Vi måste hitta någon form av protection. Använder vi health-regeln så har vi de här tre. Hej på dig, hej på dig! Kan jag locka på dig? Yes, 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 yes. Bra, bra. Gör det superhoppa nu. Slaps. Wrecked Lynch kill. Oj. Jag trodde väl att... Så. Där dog han. Fan, 5000. Vi har ju en del ändå. Ser det lönar sig att slå sönder grejer. Small pile of high-tech scrap. Den här kan vi inte slå sönder. Hello. Agro. Agro. Agro.
frågan. Okej. Jag var orolig att det skulle typ vara några fler grejer här. Ingen loot. Wow, vad roligt att han ska komma efter mig. Han. Nu känns det som att vi är på ett bekant område. Helt, känner ni igen oss? Här har vi varit en gång tidigare. Vi kom inte in här då. Authorized personnel only beyond this point. Precis, så att vi behöver väl typ sopa ner Pax, misstänka. It's only Pax left. Och titta på cirkeln, tryck på hela cirkeln till när det är dags för att säga yes. För här området, nu är vi ju bekantade med oss. Uff, jag trodde det var någon. Connection failure. Cannot be opened right now. Skönt. Så på jävlarna här. Känns som vi börjar komma underfund med hela det här. Gameplay. Just ja, han var ju lite starkare. Fuck you man. Bara kolla igång, vi ser ingen loop. Oh! 100 level, 7. Då är det egentligen bara Pax kvar här nu. Snart. Det har en väg tillbaka att gå. Jag tror jag inte vill upp till Pax, alltså. Jag skulle gärna vilja komma till någon jävla medbay här nu så att jag kan. Där var det skills, där var det reaktioner. Se om det är någonting vi kan gear up. Han dog. Yes. Fan vad grymt, nu är vi tillbaka i alla fall. Här. Så man kan komma förbi Pax på ett sätt. För det var åt det här hållet vi skulle där jag dog. Om jag slår på det blåa då dör de ju typ innan. Jag tyckte det var någonting. Okej, det var den. Det här området tog vi förra gången, tog sakligt vi där den. 7 och 5. Det börjar bli lite risky, för det var här uppe vi dog när vi var första gången på upptäcktsfärd. Det kom ju någon riktig jävla maniac här och sopade ihjäl oss ganska brutalt. Det var nästan att jag tog honom också. Jag var inte beredd på att, vilket gjorde att han hade the element of surprise. Står här till höger någonstans. Main assembly line är vi upp till. Han kommer här framme.
går där. Jag... I see him. Aj då. Nu. Yes, denna gång han ja. Förra gången sa han ju före med sin jävla skitgrej, ingen såna skönt. Rusty metal scrap, fuck it. Okej, kolla läget. Vi var ju åt det här hållet och här kommer vi... Var det inte ramla ner att det är något sånt skit? Precis, där ingången gick vi precis in. I början av det här avsnittet. Ja, efter, strax efter vi hade dödat den här stora jävla mech-roboten och fått en coin. Här, där var mech-roboten. Där har vi ett grymt item, hoppas jag på. Vital injection. Då är det egentligen bara Pax kvar. Ja, nu healar jag också. Då är vi tillbaka, hittar en shortcut. Precis, hela vägen kvar till Pax. Ja, det vill bara kuta in. Se om vi kan levela upp någonting, gear upp någonting. Is it me you're looking for? Det är helt enkelt, vi får köra så där. Så mycket skit bara går. Implants, level 25. Jag är... Vilken level är jag? Är jag level... Nej, 20. Är det? Svårt att se. Defense, damage, energy, stamina. Är det 17 slash 20? Ja, jag antar att jag är level 20. Inventory, broken parts. En hel del. Components. Jag börjar samla på mig grejer. Organizer. Där. The metal is heaven. Prominent image of Iron Mouse has been engraved on both sides. This can't be just a remnant of the past. Då kör vi först hit då. Gear Assembly. Vi har en där. Upgrade. Vi kan inte uppgradera den. Den gör 34 damage. Uppgradera den här, som jag kan. Den gör 43. Men den är långsam. Jag har alltid haft svårt med långsamma vapen. Jag har alltid gillat medium attack speed. Gärna ta lite mindre damage för att få liksom medium. Men 34. Just det, den där. Det var ju en riktig jävla påken. Den kan jag också uppgradera. 45. Den är också långsam. Very low proficiency scaling. Stamina, gear. Okej, crafting. Jag kan göra den där, antar. Body operator, jag funderar på det. Där är hudbonad, jag saknar en. Vi skulle kunna göra ett likadant ben till. Vi skulle, en arm skulle vi behöva ha. Vi börjar med. Vi ska ha den här bodyn. Ching, Lynx body constructed. Och vad är det här då? Lynx arm gear. Attack speed plus 3%. Men vi funderar på minus 4. Då kör vi den då. Boom. Lynx arm gear. Då har vi bodyn. Kan vi uppgradera den? Nej. Den behöver vi ha 12 rig amateur MK. Åh, nu ser jag att tiden har sprungit ut. Jag säger så här då. Att tack för att ni tittade på mig smutsen. Jag rundar av det här nu. Ni får inte se när jag levelar upp det sista. Det är ganska oväsentligt. Jag kommer kolla över det här. Och sen är vi vid Pax. Grymt, härligt. Game on. Kameran han dör innan. Ha det bra.